Hej! Idag är premiär för ett nytt spännande koncept. Vi tar 100 trappsteg, kultur, och sätter ihop det till kulturell trappvandring. Och vad är då en kulturell trappvandring? Jo, vi träffas på en plats, olika platser varje gång. Vi tar en promenad som innehåller minst 100 trappsteg. Och varje sån här promenad har ett kulturtema som är kopplat till platsen. Med oss på våra trappvandringar har vi också en guide med specialkunskaper på temat. Så det är rörelse, det är bildning, det är kultur och social samvaro och allt i en enda härlig förening. Då kör vi! Ja! Givetvis kan man göra kulturella trappvandringar själv eller tillsammans med sina kompisar. Vår premiärguide är regissören Mikael Kock. Och nu är vi nyfikna på vilken kulturell upplevelse som du har valt. När jag var tonåring så läste jag den här boken, Mina drömmars stad av Per-Anders Fogelström. Det gjorde ett stort intryck på mig, för jag uppvuxen här på Söder, och att få höra hur det var förr i tiden. Då tänkte jag att jag skulle gå till de här platserna någon gång i mitt liv. Och nu 40 år senare så får jag chansen, så då passar vi på idag. Jag heter Mikael Kock, jag är teaterregissör. Det är premiär för mig också, jag har aldrig gått en sån här guidad tur och pratat så här. Men varför jag gör det är för att jag har kommit i kontakt med Jenny och Mattias och det här 100 trappstegsprojektet. Stig på, ropade han. Undrande klädde de in i ett tomt hus. Såg sig omkring. Men här bor ju ingen. Jo, nu, sa tummen. Nu har det nya värdfolket kommit. Det dröjde innan de fattade. Måste fråga och fråga på nytt. Alldeles överväldigade. Vad tycker du om det här initiativet kulturell trappvandring? Det tycker jag är ett utmärkt initiativ. Att man både får lite motion samtidigt som man får lite information om det kulturella landskapet som man promenerar igenom. Det kan inte vara bättre. Nej. Vad har du själv för relation till Per-Anders Fogelström? Ja, jag råkar vara med i styrelsen i sällskapet Per-Anders Fogelströms vänner som det hette förut. Nu heter det Per-Anders Fogelströmssällskapet ganska nyligen. Och som sagt har jag läst de här böckerna om Henning och Lotten. Och jag tycker att Per-Anders Fogelström är kanske den absolut bästa Stockholmsskildraren vi har. Att läsa stadsserien och barnserien som föregår i tiden, knyter ihop stadsserien. Det är kanske det bästa sättet att få reda på stadens historia faktiskt. Samtidigt som man har nöje av att läsa romanerna som ju är både spännande och intressanta. Och han flyttade hit på 1968 tror jag det var. Då levde han till 1998 då han dog. Vad tycker du om den här kulturella trappvandringen? Jag tycker att det är jättetrevligt. Jag läste Per-Anders Fogelströms böcker för jättemånga år sedan. Och jag bor här på Söder, men jag har aldrig gått runt på de här platserna. Så att det är jättefint. Och det är jättevackra platser också. Jag har vandrat här uppe i de här kvarteren många gånger, men jag har aldrig vetat var Henning till exempel, som en av huvudfigurerna, bodde. Och så hade jag ingen aning om att Per-Anders Fogelström bodde här nere. Och att han satte stopp för att de skulle riva det här huset. Det hade jag ingen aning om. Även fast jag läst boken så är den här vandringen väldigt, väldigt bra. Har det varit? Mm, verkligen. Över förväntan. Ja. Och här på Fjällgatan 30 där Per-Anders Fogelström bodde slutar vi dagens trappvandring. Jätteroligt att ni kom och lyssnade. Jätteroligt att ni tog alla trappstegen. Tack så mycket.